klar. Han tyckte det var så dumt så han gick. Ja, hon är snygg. Vi vet det. Det är chanslös i alla fall. Vi ska också låna den här handduken. Här får vi måste vi stänga av till båda. Du bara går. Du bara går. Nej, du är likadant med den här herren. Hej, vad länge sedan. Hej. Du har inte din vandring med tjej. Ja, det är nog bättre killarna går först. Det är bara att led mer. Nej, Leroy, lägg av. Lyssna! Tack, Chris. Med varma kikar som luktar gott. Titta här. Titta här. Tycker du det är obehagligt med stora hundar? Nej. Nej, men alltså du satt med benen kors. Det brukar folk göra när de tycker det är obehagligt. Leroy, lägg av. Minibullterrier. Är man prinsessa får man väl sitta i soffan. Bara inte sitta bredvid dem, för jag är nämligen allergisk mot bullar. Du sitter där, så sitter Greta där. Det blir bra. Jag har haft hunden. Inte länge sedan. Det var innan jag blev allergisk. Ja, det var det kocket spannet då. Just det, hade du valpar också? Ja. Åh, vad härligt. Hur gammal är hon här? Hon är ett och ett halvt. Ett och ett halvt? Ja. Så hon är ung. Ja, jag är precis. Där är han. Den här vilda. Ja, just det. Det är busig. Full av nyfikenhet. Vad hon har fått fint på sig här i livet. Men det är ju en vecka.
intressant. Ja, faktiskt. Det är sådär, titta. Jaha, nu vet han vad det finns. Ja. Ost. Oj, han har till och med gått bort snyggingen för en stund. Hej, Leroy. Ja. Hur är det med dig? Det var länge sedan. Ja, det var bara, du ska bara veta, det står en tik där. Kan du gå lite dit då? Så vi får... Är det så? Nej, för säkert han får inte gå dit. Va? Fina och vackra. Vilka fina och vackra. Vilka fina och vackra. De hälsar inte på dig. Nej, jag tror att de var fina, men det var ju bara det. Det hör man inte ens komma hit för och säga hallå. Nej, precis. Och det är det där var bra. Jag tror att KG är en fin fru. Om de har inte gått ut och promenerat och sånt där. Men inte idag. Vad är det så? Anhöriga, de gamla vanliga. Ja, men då... Ja, jag tror att det är de som säger att vi kan ha en sån här. Så att människor är in här och det är så att det är så så här så att jag har lagt in kommandon när hon gör det. Och till slut har det bara blivit liksom. Det luktar kakor. Helt i kakorna. Ja, kakorna. Var jag ledsen väl? Ja, de ska borta runt sig. De kan inte hoppa ner och sådär. Precis, det är en bult här fast i en mindre storlek. Ja.
Nej, inte, nej, nej, men det är hon. Jag förstår vad du menar. Nej, det är hon. I mitt hemland, de, till exempel hundar, de jämställer med gris. Det blir precis halva med samlag med gris, hund med gris. Det ser ut nästan liksom gris och hund. För ibland är de ju riktigt bra. Jaha. Ja. Berätta när. Ja. Ja, nej, gör inte det. Inte här. Ja, igår när jag kom hem så fanns middagen klar när jag kom hem klockan 7. Jaha. Nu tar bussen här ner.